kolla in i hålet. Kolla! Du behöver inte blixtsnipa ljuset. Ja, jävlar ja, du fick en där rackabaja, du ja. Jag fick ett blåsjobb så att säga. Kom min raket ner igen och fastnade den? Jag tror inte de kommer ner faktiskt. Gud fångar. Jag har bara sett granatkastarna, han gör det. Nu får du fan skynda dig. Men vad fan? Lägg mig under däcket här, blir det. Lägg mig under däcket. Jävlar, jag sätter mitt huvud under däcket igen så får du fan. I'm a scat man. So check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters, but does and never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. You are the scat man. Where's the scat man? This man, yeah. I'm the scat man. Why should we be pleasing any politician? Reasons would try to change the seasons if they could. The state of the condition. Hey guys, what do you think about my driving? Hey, it's awesome, dude. I've seen worse. Okay, let's get out and build stuff. Hell yeah. Jag behöver en massageterapeut. Jag behöver en naltömning. Ja, vänta. Ah! Vieni da qua, pidan! Va fa? Klart bak! Fan. Klart bak! Det är mig! Fan, jag missade. Jag måste höra. Fan, jag ska träffa. Undrar om han inser att inte han kan bygga raden där uppe, liksom. det kommer. Det är lite oroväckande med två jutis som biffsar med sina... Okej, unload guys, unload the trackage. Han blir skämt! Jag parkerar. Lär du något, om man unloadar så kan man inte bli överkörd, det var så fan. Är det då? Nej, jag bara... Det var så stålman, jag stod kvar så mycket, jag vet. Hej! Kan du röra dig eller? Jag måste unloada först. Innan jag unloadar, sen kan du... Nej, vi får kunna spara det till nästa gång. Nu är det jag. Spara det nästa gång. Jag lite kommer med handgranater här. Squad leader, please build tall on serious. Gambo! Aldrig! Förresten där fick jag en hövde på mig. Jag ska gå och skjuta på typ 1000 meters avstånd. Stilla då.
Hey guys, to be honest, I don't know what the fuck I'm building. What did you say? I miss Tjena boys. Tjena boys. Jag missade allt, jag fastnade i ett ansikte. Brothers, build this mortar, I'm gonna mortar them all. Mortar everyone, yes. Tjena, Lanus. Ska vi börja ta en BNP, tror du? Man har varit med i frihet. Ja. Kör helikoptern så kommer den. Hur långt bort kan det vara? 400. 400? Vad fan röker du? Alltså, nu sköt man inte med fan rakt upp här. Bästa skydd då kan du. Jävla vispa. Hey brothers, let's go forward. Where's the truck? Oh jävlar! Drive back now! Skojar du med mig? Chakar kort. Jag hade inte mycket att få igår. Go, go, brother. Brother, let's go. Sister Thunder is still outside. I know what I'm doing, guys. Of course. This is my first time. Probably gonna be your last time. First time being in this shitty squad. No, it's my first time abroad. This is rush. First time is scary. Awkward. This is my first time among men. I have... They locked me in a closet and now I came out. Stop. I need you to push the chopper. Push to the chopper. It's colliding with the wind. Push to the chopper, man. Fuck that shit, I'm out of here. I'm over there. Hey, shoot the deserter, what the fuck? No. There are three fucking watches here.
I can heal him. Ja, där borta är den. Jag trycker ner på mig. Den där kan vi skjuta på. Kan vi det? Var? Okej. Okay. 112. Fan, den skulle ner mellan. Där är den. Ska vi skjuta. Det där kan man nog träffa, så det där ska tåna. Ja, men det var bara en kommun då. Som sagt, du träffar mig i skolan igen. Ja. Hej, det var jag, han var här. Du vill inte ha din smutsiga. Nähä, jag fuck dig och din ammo. By the way, guys, did you see any enemy vehicles or something? Hello? I think the guy said somewhere east, southeast, maybe. Sure. Thank you for the information. They can hear us. Давай, давай, давай. Fan, George! Hej Smedas, hey, hur är det så egentligen? Hej bröder, vem är det som har varit en dålig människa? Ha? Tycker ni att han skiter med er uppe eller? Nu sa inte du köper vecka, vad du vet. We can take cover. Yes. I drive. I'm best driver. Vad är det jag har i jävla sätt? Jag vill inte köra. Let's go next objective guys, come on. Nu får du köra, okej. I can go one way and that's over. Wait! Uh-oh. I'm in. Fucking choking up here. När det är fältet så lägger vi oss ner så kommer vi se dem. Oh. Look at this sneaky ninja approach, no one knows we're here. Okay, maybe someone knows we're here, but not so many people. We kill him, no problem. Get out brothers. Fan, det är fiender där borta. 110, 111, 112. Watch out, there's an enemy here close. Northeast, oh shit! Grenade! Enemy 075. Det ligger en hel grupp här uppe vid mig. Ja, jag vet, spring. Men den här styrkästen kan också, jag kan inte sneaka upp på dem. Jag är nog lyckad. Fräsch taktik.
Du drömmer ut en sprint från en granat. Det är bara det jag undrar liksom. They're in the house, in the house. Out a rally before we push any further. Fuck them up! Enemy lodge on me. Do you see anyone, guys? Info. Yeah, there's a fucking hat on me, my place. Probably you should put it over so it can spawn somewhere. I'm on the need backup. Coming, coming, brother. Okay. With one leg. Try. Fan Kaj, det går inget bra än. Jag dödade, jag sköt två RPG-er. Ja, det är så. Ja, det är inte illa. Och så sköt jag typ repar. Is it clear guys, is it clear? Don't worry, we're losing back flag. I say spawn up for Sarosai and defend to death. Save me, please, brother. Я ранен! Can you save me, velocity? Let's fall back. Yeah, sorry. You place a rally, or is the enemy too close? Fall back, fall back. Okej, jag måste klättra upp på ett berg till för jag är två berg i vägen. Men det är lugnt, fortsätt skjuta. Känns det bra? Do you want to hop in, maybe?
Shifty? Fråga mig 10 sekunder. Ett berg till, vänta. Oh, de är lite korta tror jag. Det är skottet här. Du sätter ju typ mig. Thunder, alltså, är det trying to be a drive-by pickup. Det är kanske medvilligt. Kanske. Ja, det härifrån kan jag se. Det står en M-rap där. Squad lead, can I get fire team lead? Yes, brother, yes. What's your name? Bogam. He's from Africa. Yes, I'm a tribal lead. Don't you wanna go? Put an attack marker on my Bravo marker. Put an attack marker on it. Cause there's an MRAP on my Bravo marker. Du kommer träffa mig då, du kommer skjuta för lågt. Ofta. Jag springer. Nej, jag står kvar där nu. Fan, jag har ju sprungit så jävla lågt. Jag ser de jävla grejer. Jag har sprungit uppe två berg, får se vad du sätter lite. Hammerappen är ju... Det är någon av oss nu i alla fall. Det är fiender inne i byn, jag såg två stycken. Jag sköt en av dem, så det är bara en kvar då. Eller? Ja, min matte stämmer. Måste jag kappa den? Han är här, jag hör honom. Alltså landar de här granaterna i närheten? Han har sköt mot mig. Nej, du är kort, men det är jävligt bra för att göra det här. Han var jättenära. Då tror jag det är en. Granaterna landar snett om du vill träffa tok. Ja, nu är det linor på mitt, ja. Tar man över handen nu? Åh helvete, den träffar mig. Två hans i gatan. Slut på det ena. Hey Mr. Medic, do you mind touching me? I don't. Verkligen så tråkigt att de tog varandra. Ja, vad klart. Push for Lodi kill. Crash tactic, bloody kill.
brothers. Good job, we got bloody kill. Let's move, guys, let's move. Wait for me. You hit me. Yes. Let's go to the fob and stack up ammo and then go for the objective. Sure. Toker, spela dina sex bröder till spelet också. Ja. Vi kör hela gänget. This is a trend. Jag har inte träffat dem än. Nej, oftast kör vi ju två stycken tillsammans. Ja. Typ på samma dator då, eller vad menar du? Ja, precis. En sitter under bordet här och hjälper mig. Och... Men vadå? Hur funkar det? Jo... Är det butter som hjälper dig då? Nej, prosit. Let's build more mortar here, guys. I got the perfect plan. Fuck yeah! Vad kan gå fel? Jag gillar inte ganska typ senaste dag. I'm going back to loading. Du ser, jag vill bara säga att du är så sjuk. Let's go to this house. Så jävla renrakad och så jävla söt. Din rumpa är säkert alldeles. Du, det finns inte ett skott. Din rygg är nog len, tror jag. Ja, jag känner. Han tar våran lobby. Hey guys, please build this mortar for me. I got the perfect markerad där. Lugna ner där. Nej, nu jävla får du skjuta du. Tyckte du inte om min parkering eller? Nej. Nej? Kan du säga det till mitt fejl? Hör du skott? Ha, my boy. Wait, how far can mortar shoot? Can it shoot 900 meter? Yeah, you can. Yeah. You can shoot like 1200, I think, something. Okay, brothers, I'm gonna try to shoot them out. Gang bang on totally. Vilken jävla plagg! Jag bara flög iväg. Jävla plan. Perfect plan, guys. Med dig. Detonerar den på marken eller vad händer liksom? Please vote me for commander. We can't vote you, retard. Only squad leaders can vote you. Vi kappar Lodi Kelly. Why did you block my partner? Enemies on loading. You blowed up. You killed him. He has a buff plug fetish. Squad lead. Enemies on loading. Såg ni chatten då? Ja. And you have to explain. Thank you, medic. You're much too kind. Thank you, son of a bitch. You murdered us. Hey, is the mark still here? Yeah. Okay, who has mortar experience? Oh no, it's not there. Someone fucked it up. Build a new one. We need a new one, come on.
I'm great at mortar, dude. Yeah, I can stand on them. I live in Sweden. I live in Sweden. We need that here. Why did hey you guys, rush I got a perfect plan. Let's rush on foot. Because you're douche. Rush tactic, oh, as always. That's true. But squad lead, we are losing low decal. We will not make it to the next objective. Okay, very smart. Okay, let's go low decal. Kill maybe you should get a medic in the squad. Bro, two maybe. Yeah. Hey, it's rush. Guys, if you kill me, I will not report you. I will report you. Whoever kills you, okay? I am your new friend here. This game is a running simulator. What the f***? There are two people up there just looking at us when we're running over. Don't say hi, don't shoot them. Do you have any other tactic than the rush? I killed one guy down. On me, just by the bridge here. Rush, rush B tactic. Guys up here, due west. Do you see anyone talking? Yeah, two guys. I'm with you. I believe. Throwing frag. Throw a grenade behind the wall. The tiny wall. That wall. Inte. Jag är väldigt hett inom min familj. Nice. Kan ni attera mig eller? Det är på den som kommer nu. Jag kan va? Ja, det är allt som behövs. Where the fuck is medic? He went home. Мне нужен врач. Jag tror man spawn bäst om Ludikel kommer in springande så här fram. We need a medic. We need a medic. Sorry, I don't have a medic, Docker.
du går ner på fienden? Kanske. Det var en sniper, okej? Alltså dödar du den som du träffar? Du måste ha typ träffat direkt på för att han skulle döda. Ja, han är sen död där uppe, så han får ingen mer barn, kan jag säga det. On me, on me, on me. Guys, you are my brothers for life. Fuck yeah. Säger mig att du är 350 meter bort. Alltså, Greta, flög du precis in material? Ja, jag ska säga att vi har 165 meter. Ja, det var ganska nära. Ja, det var det. Ska jag fan inte stå bort? Jävlar! Hur kändes det där? Jag har tagit steg och dörr. Smek den håret på det. Jag bara... Och den smekte liksom, som Michael Jackson. Jag är bäst med de här. Jag ska snudda dig typ. Jag gick under mina ben, kändes. Fan dog du? Nej, hur fan dog du? Det fullsköt förbi mig. Jag gjorde det, det såg ut som en träff. Ja, shit. Våran fina squad leader, han kör sniper nu. Det blir bra. Kör sniper med RPG:n. Alla fria. Det känns lite hopp och lite här nu. Thank you.
to care. East. Shit, out of AT. Bra, så värmde upp lite grejer. Ska vi inte vara sån? Okej. Okay. Fan, du har ett skott kvar. Det är ett skott. Mm, jag försöker skynda, men du ser grann att ta den här mot. Jag såg att du fick honom brinna första, så... Nej, det andra dörde honom liksom, så om jag får be. Jag trodde jag skulle vilja se honom tillräckligt, snod en kille. Ja. Nu är det en massa kackelackor som springer på berget där han dog typ. Alltså? Squadly, north of your position is like 500 infidel. At least 500. Ja, jag får börja plocka honom själv. Ja, vad är du? Jag ser inte vad du menar. Vadå, på berget? På berget? Ser det skit? Vi testar 400 man som springer där borta. Det var lite kort. Squad, how are you holding up? We're good now. Don't listen to him. You think I'm a good commander or not? Hell yeah.
som sköt den, eller? Det var jag som hade... Yep. Ja, jag kastade, jag hade mig inte hot, jag sköt lite. Jag gjorde att den började brinna, Kajer sprängde den med ett skott. Godly, tell Heli free to give us all the ammo he can give us. Den här jävla helikoptern, den landar ju fan där borta. Den droppar ju folk här. Och vi har ingen ammo kvar, det är fan deprimerande. Det står där! Det står verkligen där! Har du någon ammo kvar? Det står där i vattnet! Where do we need ammo? Where? On this fob here, on fucking north of Woody Kill. Where you're at? Dabai! Det är ju Greta för din helvete. Ammo is coming, guys. Many ammo, we can shoot like how much we want. The commander says. Yeah. I love you, man. So let's all pick like LMG and many ammunition weapons and boom boom boom. Boom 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 boom. Party in my room. Helicopter is on fire. Our helicopter is going down. I'm coming with Logi. Full with ammo. Let's see if I make it. Annars finns det ammo på andra sidan vattnet. Whoopsie. Var är Bradley? Holy shit, den är fan här. Woho, Logi coming. Good job. Kajer, vi behöver din AT. Ja. Jag och Snitz är på jobbet här. Tro tillräckligt så kommer du av honom. We need ammo! No! I died. Why didn't you drop off the river? For fuck's sake. You fucked us. You fucked us really good. Yes, enemy vehicle at the intersection south of the camp. I'm boxing from the big. Be there from here. Jag har inga striker. Jag borde ha en risk striker. Men den finns inte. Den står ju där. Spelet på sig att jag kunde tänka att jag står lite tidigare när jag kom. Basically destroyed. I took out the engine.
ammo, save ammo. I can get one more shot at. Shot. Squad, are you still with me? You can shoot it from up here. Fuck yeah. From up the stairs. It's like 50 meters. Almost. Let's rush, squad. Nice. I don't care what the commander says. Kjell, på andra sidan det är ju stora jävla. Jag försöker ta till engelskoppen, helikoptern är även också förbi. Den flyger över berget nu. Det är ett fordon nere på vår hub. Det
Det är en striker på vår hub öster om Lodikel. Den kommer över bron nu. Jag har ingen aning varför den helikoptern flög väster om berget, det är ingenting där. Det står en kroniker här nere. Ja, jag vet inte, jag kan inte sikta på den. Jag kan försöka jolo, det. Men det var, har du inte alla ammo från mig så hade jag haft. Du missade. Vilka? Jag vet inte. Det var ingen ammo på. Du borde döda den eftersom jag träffar. Jag har dödat de som är runt den. Jag tror inte han har någon förare, för jag dödar föraren. Det sitter och jättemycket två folk bredvid den. En hel grupp ligger på utsidan. Ja, det ligger tre döda på utsidan. Han drar här nu. We need ammo. Är han rädd eller? De har 5000 ammo på den jävla radion söderut. Vilka jävla svin. Men här är ju skydda flaggan, nej, här har vi inte en enda jävla. Basic, can you tell the shoppers to drop some ammo here? Maybe not. Maybe shopper cops. Yes. Yes. Vi är som barnen i Afrika när EU kommer. Yeah!
Jag tänker aldrig egen last, men även 3000 ammo så jag tänker parkera på ett berg och stå och skjuta RPG resten av matchen. Det är någon som ska med här eller? Om jag dör spawnar jag får den där nere så tar jag ett av slådd. Vi ställer oss utanför deras main och får skjuta på oss och kommer ut. Hallå? Hallå? I guess. Tjena, tjena, hallå. Tjena. Svensk. Ja, ja. Vad heter du? Darth, I guess, in game. Heter du Mikasa? På riktigt, var bor du? Ja, vart jag bor och allt om jag gör en detalj snabbt. Heter du Mikasa av någon anledning? Vad har du för kalsongstorlek? Jag har själv ingen aning. Men kolla då! Det här delas ju, så köper kalsonger till. Kan jag inte kolla mitt game, please? Bara böj dig fram. Så jävla besviken just nu alltså. Vad är planen? Vad ska jag spela? Fittar man det överallt? Ja, ja, ja. Kör. Svär inte radion. Förlåt. Det här är en kristelskort, okej? Ja, det vet jag inte. Det vet jag faktiskt inte, helt ärligt. Jag tror att jag tvekar på det. Jihad! Oh, herre. Nej. Vi kopplar. Tar du? Det var inget. Ja, det var isigt, den ska nå låt, okej. Vill du, sa du att du vill docka med dig eller sådär? Han vill doppa med dig. Doppa? Ja, docka, ja. Nej, docka. Nej, doppa. Nej, doppa. Ja. Va? Doppa gör du. Fan, i jorden. Ammo! The medic. Ah, yeah. Please, medic, medic. Man, I'm in swear, I chopped. Oi! Please, you. Kommunistisk grusvård. Ah, nej. Alla. Det är demokrati. Ja, det är demokrati. Usch. Gud styr våran lite grejer. Gud och min lille. Så om du ska fråga Gud någonting så frågar du min lilltå först. Sen frågar lite om Gud. Ja. Han meddelar vad Gud säger. Ja, det är ungefär som Moses när han kommer ner från berget. Som jag när jag kommer från krogen. Ja. Då meddelar Gud dig vad som har hänt. Ja, finns den bästa kebaben? Men det är ju, det är ju fan bästa kebaben. Ja, det är sjukt alltså. Det är, jag tycker, city kebab var ganska bra också. Ja, men city kebab är så jävla sjövård. Ja, käka kebab på julbord skulle vara någonting bra. Dö, nu tar du döda inte ens oj. Traditionen för helvete. Kebab och julbord för fan. Fan vad nice. Man måste testa det nästa år. Sådana som dig har vidat ut bakom huset här och skjutit. Ja men, yes, det var bara en familjetradition på jul. Bra, har ni inte det? Vad trodde han eldade majbrasan med?
minister. Hey guys, you are my brothers for life, remember? Allah for life. Shit. So, what about the objective game? Local East is slaughter up here. أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآني أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قويم دربنا درب قويم بالهدى القرآني. Shit, they are hunting fellow people. Shoot in there, guys, shoot in there, scare the enemy. Vet du vad vi ska på Sverige länge så måste vi lära oss sånt här. Det är kultur. Arabiska. Arabiska. Sen svenska. Sen engelska. Liksom, snart kommer svenska vara andra språket. Arabiska kommer vara första språket. Alltså, varför är det bara efter att skjuta RPG här? Jag tycker ju att entusiasm är ganska taskig. Fan, jag är på ett bättre ställe att skjuta RPG. Men... ja, fan. Vi har ju en BMP här som närmar sig nordväst ifrån uppe på berget. Nu rakt väst. Vi äger BMP. Jag tror jag råkar sig in i typ mortarfob eller någonting, bara så alla vet. Shoot in the field, brothers. Exakt, brothers. Alltså, nu man vet också, asklar. Mm. Kan man inte ändra skådens namn till? Det är som du kommer från typ Kronogården. Va? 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 Kan jag tänka mig en redan med det? Kronogården? Man... vad är det som jag kan komma ifrån? Jag försöker bara lista ut ditt namn. Jag tror det är Mirasa. Mirasa? Vi har ingen Mirasan än, så... Det är sant. Så är de väl fullt upp. Det här behöver inte utan bryt mig.
trenchat runt på en jävla fort. Och nu plötsligt kommer det människor som börjar tryharda. Vad fan detta? Jävla nördar. Sorry för Upcore leading you put down some like sandbox cover. Amigo, spear. Inte. Eller så är du. Jag har lite så här brytning som man känner igen. Det är ganska rejält. Ja, de är inne på fobben. Jag hör en stridsvagn.
säg inte så, okej. Ja, oh, fan inte. Vi kör fan i fishfire, jag ska fan tracka den bara för jävla. Jag kommer med möten. Kom till 1500 ammo. We're gonna lose your tickets left. Shit! GG amigos. It's been a nice ride, guys. Ja, det ska vi se hur många kills man fick med den här jävla fraggen. Jävlar, 29 stycken ändå. Ja, killskill är lite mer frags än dig dock. Ja, jag bara neutralisar folk. Yeah, and bad placements. Bad placements.